Tolv människor sluta bete sig som boskap. Jag skulle plocka blommor vid vägkanten i mitt kära Mariedal. Det mest oförlåtliga en människa kan göra har alltså uträttats mitt på öppen gata. Ett dåd av denna dignitet bör tas på allvar. Bajsa inte bland blommorna. Tyvärr skärrades bilden av mitt tidigare älskade område när jag böjde mig ner för att plocka upp en prästkrage. Såg jag en människas avföring. Det mest oförlåtliga en människa kan göra har alltså uträttats mitt på öppen gata. Ett dåd av denna dignitet bör tas på allvar. Bajsa inte bland blommorna. Dessa dåd måste tas på allvar. Bajsa inte bland blommorna. Dessa dåd måste tas på allvar. Bajsa inte bland blommorna. Bajsa inte bland blommorna. Detta måste tas på allvar. Bajsa inte bland blommorna. Att då måste tas på allvar. Bajsa inte bland blommorna. Bajsa inte bland blommorna. Bajsa inte bland blommorna.